Hej alla och välkomna till en ny liten video på min kanal. Jag har skaffat en större skärm, nytt hår och this mother... För de som inte vet vad det är en så kallad drönare. Jag kan göra en review på den om ni vill någon gång. Om ni skriver i kommentarerna att ni vill ha det. I alla fall, nu idag, jag hade en briljant idé för ganska länge sedan. Och det var basically att jag skulle kopiera folks thumbnails och försöka göra mina egna. Exakt likadana fast med mig istället. Så basically snor jag bara folks thumbnails, deras stil och sen bara... Bam! Använder mina Photoshop skills och visar att jag kan också göra så här. Så nu ska vi gå in på trending här på YouTube. Ska vi köra på svenska eller ska vi köra på amerikanska trending? Jag tycker att vi kollar på vad de har i svenska trending-listan. Jag vet att den sitter lite högt upp den här kameran, men jag någon gång kommer jag foxa det. Nu laddar vi Trending Sverige. Och om det är någon trending-sida som är bra så är det ju Trending Sverige. Så nu ska vi hitta en bra thumbnail som vi skulle kunna göra. Ja, vi börjar med en icke-svensk. Lol. Så vi screenar den där. För att det ska bli lättare tänkte jag använda min mobil som kamera. För då kan jag bara ta in den direkt. Så nu drar vi upp en ny här. Thumbnails brukar vara typ 1080. Jag tror att det finns något bättre, men ja. Wow. Crystal clear images. Så basically, vi behöver lite ribs. Vi behöver en taggad Douglas och en... Ja, vi löser det här. Där har vi den, bam. Och sen från den här sidan. Ja, där är vi klara. Nice, okej. Okay. Boom. Bam, bam. Fan vad perfekt. Helt fel, men ja. Här ska vi ändra. Och nu ska vi se originalet. Intressant. Okej, vi behöver lite ribs. Okej, vi behöver hitta någonting som liknar det här. Kanske benet. Hittar ni? Okej, här har vi det. Sådär. Jo, men det där ser fett legit ut. Den har blivit så jävla bra på att kutta ut mig. Jag känner mig så jävla hedrad. Jag är säker på fel lager också. Ja, det är. Kung. Så där får det vara. Skitbra. Alltså, det är ju nära originalet nu. Kanske inte samma min, men fan, det är i alla fall samma. Och sen den här i munnen. Woo! Hire me now, please. Jag måste... Fan, jag trycker aldrig i den där. Sådär någonting. Det ser så jävla legit ut. Oj, det är hål i den. Ja, sådär någonting. Skitbra. Okej, och sen den andra. typ sådär. Kanske. Okej, så hans rib är liksom på insidan. Det liksom äter the rib, så att säga. Men den här jäveln är liksom ovanpå hela skiten. Min rib ser inte helt frisk ut faktiskt. Vi måste hitta samma tidsnitt. Fan, det är lite hårdare. Det där är bra. Det är ju legit det där. What the fuck? Och sen ska vi bara göra worth it-loggandet snabbt. Det går ju på två blanka. Okej, här är då originalet på den här thumbnailen. Och här är då min version av samma thumbnail. Alltså, jag personligen hade ju tyckt att det här var lite coolare. För att då måste man ju liksom då, det är som i såna här tidningar. Här, titta här. Alltid, texten ska alltid vara bakom huvudet. Annars är det ingen bra tidning. Här ser vi Ink Be Evil. Det är ingen bra tidning. Entrepreneur, ingen bra tidning. Här, titta, Glamour. De vet precis vad de håller på med. Eftersom ni vill att det ska vara så här så kan jag väl dra upp den för er skull. De här är alltid roliga att göra. Jag har ju faktiskt jobbat på Subway. Så att se det här var lite sorgligt faktiskt. Ni får skriva om jag ska göra en video om Subway. Jag kan göra en... Vad fan heter det? Storytime om Subway.
kommentera också om ni tycker att vi ska göra det. Och fan, vilket bra kvalitet då. De brukar alltid köra på den här Liquify. Vad i helvete? Varför ser typsnitt så jävla fint? Det blir bäst. Så, och så ska vi kutta ut mig själv lite snabbt. Så, Jonas är ju lite gul alltså. Så vi tar det här och så gör vi mig lite gulare. Och lite rödare, lite gulare. Så där någonting. De som inte vet vad Liquify är, det är liksom basically bara... Man kan göra lite olika grejer, så man kan göra så att personen ser lite så här halvskev ut med näsan och så vidare. Man måste bara få rätt storlek. Typ sådär någonting. Det ser 100% legit ut. Bam, då är vi klara med den. Där har vi deras logga så att säga. Texten får vara lite mindre på den här, men det är okej. Och som ni ser, deras är liksom... Åh! Det är lite gult här. Då gör man så här, förstår ni. Man tar så där och sen bam. Nu blev det lite konstigt. Min Photoshop är väldigt konstig faktiskt. Stroke, och så ska vi ta grönt istället. Och det ska vara mörkt. Exakt. Hur fan är det här gult? Jag är ju för fan emellan. Eller? Det är väldigt konstigt. Ja, skitsamma. Vi går till grönt istället och gör det manuellt. Ja, det där är helt fel. Om ni vet varför det blir så där, säg gärna till, för att jag vet inte riktigt varför. Det är legit den här de har tagit typ. Eller så har de tagit sin igen, men det ser ut som att det är den här. Så där någonting, och så bara bam, tar vi ut den här. Där har vi en chicken teriyaki, vad de heter. Oj, där kom Douglas video, det var ju lite sent. Den skulle komma upp 15. Det här är bara så jävla bra fokus på oss. Vi är lite dålig timing att jag la upp en video precis nu. Vi läser kommentaren och bara se vad folk tycker om min video. I am the one, yeah. Här har vi då originalet som jag liksom koppade. Det är Random Making Movie som har gjort en shoutout. Så det här är originalet. Och nu har jag photoshopat. Och det här blev resultatet. Den här kan vi faktiskt göra sten. Den är, alltså jag har ju skor. Och är ni beredda på fabulös kvalitet? Det är ju faktiskt en liknande sko till den som han har, bara att den här är röd. Så vi börjar med att ta en bild på min. Han visar lite tänder på något sätt. Jag antar att det där är hur han ser ut. Och så bara, försöker jag liksom göra hur, ja, jag vet inte. Så, och sen gör vi en typ en gradient. Sen gör man bara så här. Deras har liksom en vit rem. Och sen har den också en the inner shadow. Och sen har de lagt en där typ. Super. Ja, det där får duga. Okej, nu. Bam. Nu är vi redo. Det här blir suverän. Perfekt. Ta det här sjukt seriöst nu. Jag missar mig, men ja. Okej. Och så ska vi göra mig större. Här är då originalet. Och här har vi min bild. Det här var nog den som var minst lik. Men man kan ändå se liksom min idé. Tack för att ni såg den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Om ni gjorde det får ni gärna gilla där nere. Skriv gärna om ni vill att jag ska göra en tutorial. Eller vad fan, så här walkthrough av min drone typ. När jag kör den lite och så vidare. Skriv även om ni vill ha en storytime på Subway. Det är lite så här idéer jag har. Jag kanske gör dem om jag inte får någon kommentar. Men om någon skriver så här: nej, det kan du inte göra. Då kanske jag inte gör det. Om ni trycker där uppe så kommer ni få se en video som jag tycker är jävligt bra. Och här nere kan ni se en video som YouTube tycker att ni ska kolla på. Vi ses nästa vecka med en ny video. Jag vet att jag har varit lite sen med mina videos senaste tiden. Men det är väldigt mycket plugg där jag är. Och det är därför jag är lite seg. Hejdå!